Vi ska fortsätta med exemplet nu på återvattenforskning med stack. Jag ska säga då att till att börja med, vi sa ju det att när man har en skift för ljuskonflikter, eller när man kan välja mellan att reducera och skifta, att reducera det och säga att ja, x plus y här, det blir ett uttryck som vi sen kan till exempel multiplicera med z. Om vi istället skiftar dit gånger z, då kommer det här att ligga överst på stacken och sen kan vi då reducera det till ett uttryck som då man tar x plus resultat för det uttrycket. Men jag tror att vi ska backa lite exempel, för det blev lite förvirrat här tror jag, en del tyckte, bland annat jag, med vad som egentligen händer här. I mina anteckningar så har jag vänt de här två kolumnerna och det var tydligare, så vi backar. Så har vi fortfarande stacken, men så har vi våra indata här. Och här borta så skriver vi åtgärden, så att när man blir genomför åtgärden så kommer man till nästa rad. Och då hade vi alltså id, och nu skriver jag inte id utan jag skriver x plus y gånger z, för att det framgår lite tydligare vad man gör om man ser vilken identifierar. Och det vi gjorde, det var att vi började med att skifta. Det vill säga, ta x, skifta och lägg det på stacken. Och våra indata som är kvar är ju plus y gånger z. Vi har skiftat iväg den första identifieringen. Och nästa sak vi gjorde, det var att vi såg att ja, detta x, denna id, kan reduceras enligt regel 3. Och avbryter ni om jag gör fel eller rör ihop det igen. Reducera enligt regel 3. Så att x blir nu i. Men indata ser ju precis likadant ut, för reducering sker om det som ligger på stacken. Påverkar inte indata. Nu då? Ja, jag kan inte reducera mitt e till någonting, utan det jag måste göra nu, det är att skifta. Så jag skriver skifta. Och det som skiftas är ju att mitt plustecken läggs på stacken. Och indata är nu y gånger z. Och som vi sa förut om, e plus kan inte reduceras. Det finns ingen regel som säger att e plus kan tolkas så långt. Så att vi måste skifta en gång. Och det vi skiftar är y. E plus y kommer att ligga där nu. Och sen är det gånger z kvar där. Och nu kan vi reducera med regel 3. Det är ett streck som man ser vad som är ute var. Ja, det är där i ett denna identifierare som enligt regel 3 tolkas som ett i. Och indata är fortfarande samma. Så nu kommer vi till vår skift för ljuskonflikt. Ska vi tolka e plus e som ett uttryck som man sedan kan multiplicera med något annat? Eller ska vi vänta, skifta dit mera saker och sen så småningom blir det här någonting som man kan ta e plus det där där det ska bli för ett. Skift. Reduce. Konflikt och avbryt mig igen om jag gör fel. Skift till ljuskonflikt, ja. Vi gör som Jacobison, vi väljer att skifta. Men eftersom grammatiken är tvetydig så kunde
kunde vi ha reducerat. Bägge hade varit tillåt. Men vi skiftar dit gånger. Så nu, inlåt då. På stacken ligger e plus e gånger. Och kvar inlåt är bara z. Vad kan vi göra nu? Ja, vi kan inte reducera för det som finns på stacken matchar inte högerled till någon produktion. Så vi måste skifta. Och efter detta skiftande så innehåller stacken E plus E gånger identifierat Z. Indatat är tomt. Och ja, då kan vi förstås inte skifta någonting. Det finns ingenting att skifta. Så vi måste reducera. Och om vi tittar övers på stacken, om vi tittar alldeles övers på stacken, så Z där, ja, vi kan använda regel 3 och tolka denna identifierare som ett uttryck, reducera enligt regel 3, varvid det står E plus E gånger E. Och då tittar vi på toppen av stacken igen. För nästa sak vi ska reducera på fortfarande så kan vi inte skifta. Vi måste reducera. Och E gånger E kan enligt regel 2 reduceras till. Så nästa åtgärd är alltså reducera enligt regel 2. Så att det blir E plus E. Och vad har vi kvar att göra nu när vi har gjort det? Jo. Vi måste reducera, och då finns det en regel 1 där som säger att vi kan reducera E plus E till E. Så vi reducerar enligt regel 1 och fick E som resultat. Och det här är hela idén med stackbaserad bottom-up. Den lägger saker på stacken och sen så tillämpar jag regler på det som jag har lagt på stacken. Och som vi ser så var det ju gånger som vi grupperade ihop här. Så att vår x plus y gånger z kom att tolkas som x plus och sen y gånger z som satt ihop. Eftersom vi valde att skifta, vi valde att bygga upp så mycket som möjligt på stacken och sen gruppera ihop från toppen på stacken, det vill säga från höger i uttrycket. Det betyder inte nu att bara för att vi väljer att skifta istället för att reducera så kommer det bli rätt. Hade uttrycket sett ut så här, x gånger y plus z, ja, då hade det också varit så att vi grupperade från höger på det sättet. Och då hade det blivit fel i det omgången. Så att för den här typen av grammatik så bör man ju undvika att och en tvetydig grammatik. Hängde ni med på det här? Skifta saker och lägg dem på stacken tills vi senare kan bestämma vilken regel det är som gäller. Och alltså funkar det med alla möjliga problem. Vänsterregressioner har vi ju. Och tvetydighet har vi också. Och inte heller det här med förstkonflikter är något problem, för att det funkar i alla fall. Så att den här typen av parser som jobbar med en stack, den klarar alltså en större klass av grammatik. Det är mindre krav på hur grammatiken måste se ut för att det ska funka. Och en sån tur, det finns färdiga verktyg som bygger och sådär. Vi bara matar in grammatiken och utkommer en varsel, ett C-program eller motsvarande som gör det. Okay. Vi ska titta på en realistisk skift-reduce-konflikt. Att vi hade en skift-reduce-konflikt här
Det var ju för att vi hade gjort en tvetydig grammatik. Och när det gäller plus och gånger, ja, då ska man ju inte ha en tvetydig grammatik. Man ska göra rätt i sig och bestämma sig för att det är gånger som har högre prioritet. Men det finns en annan sak som brukar dyka upp när man skriver grammatik för programmeringsspråk. Och det är igen det här med if och else. Vi har ju jag skriver en vanlig, alltså vanligt förekommande skift med ljus konflikt. Vi har ju precis den här grammatiken som vi pratade om förut. Att en sats är if och sen kommer inom parentes ett uttryck och en annan sats. Eller så kan vi ha en else-gren. Visserligen först konflikt och det här med vänsterfaktorisering, men det gör ingenting. Det är bara när man ska göra en prediktiv recursion. Men det kan bli ett problem. För att notera nu att en sats, ja, naturligtvis är det så att satser kan vara en massa andra saker också, inte bara if-satser. Men om en if-sats innehåller en sats som är en annan if-sats, då kan det bli en oklarhet här, en tvetydighet, vart elsen hör. Om vi tar först ett litet exempel. Om x är mindre än 2 så ska vi anropa funktionen fo. Ja, det är inget problem. Då är det ju den där och sats sen är en vanlig uttryckssats. Och har man en else-gren, ja, det är inte heller något problem. If x är mindre än 2, anropa fo. Else, anropa full. Inget konstigt där. Men if x är mindre än 2, och sen istället för att vi har ett anrop till fo, så stoppar vi in en if-sats där. If y är större än 3, anropa sip. Alltså jag bytte ut fo-anropet mot en annan sats, nämligen if-sats. Och sen har vi kvar else-fun. Och frågan nu är, den där elsen, vart hör den? Ja, om x är mindre än 2 så ska vi gå in och göra den här kollen. Så mycket klart. Men om x inte var mindre än 2, är det då så att vi ska hoppa dit? Eller är det så här att om x är mindre än 2 så går vi in här. Om y är större än 3 så gör vi det där. I annat fall, om y inte var större än 3, då ska vi gå dit. Så vilken av de här två möjliga if-satserna är det elsen hör till? Det vill säga, på ett annat sätt. Är det den där tolkningen vi ser att den gifen och den elsen hör ihop? Eller är det den här tolkningen? Att funnen, då hör till den första. Ja, vilket är den? Det är det i sig. Menar du EP? Kommer EP att vara mark?
möjligen kan man gissa sig till vilket som är rätt om man tänker sig att Jack, ett sånt där vanligt verktyg för att skriva, påsar för sidan. Och vi sa att Jack, om det kommer en skift till ljuskonflikt, så skiftar den. För att här har vi ju en skift till ljuskonflikt. Vi parsar. Och sen när vi kommer hit. Ja. Ska vi reducera det där till en komplett sats så att den elsen sen har ihop med den? Eller ska vi skifta vidare så att vi kan sen reducera allt det där till en komplett sats? Och vi sa ju det att Jack, om det kommer en konflikt så skiftar den. Det vill säga den lägger mer och mer på stacken så att den kommer till sist, när allt det här ligger på stacken, att reducera den här biten till en sats. Det vill säga, den grupperar älsgrenen med den senaste ifen som det går att koppla till. Så att den väljer alltså den varianten. Inte den. Ja, man kan ju förstås skriva så här i SSC-program, det var rätt. Då är indenteringen väldigt missledande. Och ofta brukar man göra så att ska jag ha en grammatik för C eller något C-liknande, och så kan man låta just den där skiftet i ljuskonflikten vara kvar. Och så vet man att får jag en skift i ljuskonflikt så är det just det där som är konflikt. Och så gör den automatiskt på det sätt som man vill att det ska göra. Det finns sätt på i Jacobis att skriva så att man slipper det där. Men det är ju en riktig konflikt här. Man måste bestämma sig vilket är det som ska gälla. En del andra språk har ju en if och saker som man lägger dit som gör att det blir tydligt. Men med den här typen av if-satser så blir det inte tydligt. Okej. Då har vi sett en vanlig shift-reduce-konflikt. Det finns också reduce-reduce-konflikten. Att när vi har lagt saker på stacken A, B, C, då kan det ibland vara så att man kan välja att reducera antingen de där till någonting, eller att man reducerar alltihop, att det finns två olika regler som matchar. Och vi ska titta på reduce-reduce-konflikten. Det är också en sån här varning som man kan få från Jack och Bis, och som man bör förstå vad de betyder. För har man en shift-reduce-konflikt så är det oftast att man har en tvetydig grammatik. Och det är det ju i reduce-reduce-konflikter också. Vi ska se vad det kan bero på. Säg att ett uttryck, expression, kan vara en term. En term kan vara en identifierare. Och så har vi också en regel som säger att ett uttryck, en expression, kan vara en identifierare. Och så har vi en data till programmet X. Och X är ju identifierad. Och då kan vi bygga två parsträd. Jag kan bygga parsträdet expression som expanderas till term,
som expanderas till ID. Eller så går jag direkt här till expression till ID. Och den identifierar vi här med både X på den vis, så sådär. Och det som händer, ja, vad är det som händer då? Jo, vi hittar vårt X som är en identifierare. Vi lägger det på stacken. Skiftar alltså in på stacken och så ligger det där. Och nu har jag två regler jag kan använda. Ska jag reducera enligt den regeln och göra om X på stacken till en term? Eller den regeln och göra om X på stacken direkt till en expression? Det är en typisk skift-regelskonflikt. Och då kan man ju tycka att det var väl väldigt dumt att göra en sån grammatik. Men jag har ett lite bättre exempel här som faktiskt är lite mer realistisk. Säg att jag har ett inmatningsspråk där man kan skriva saker i den här stilen. X sub y. Som då ska tolkas som X och sen superskript, X upp på ett Y. Man kan ju göra så i till exempel HTML. I HTML kan man ju skriva X och sen sup och så kommer Y och så kommer ett slut. Så kan man göra. Men sitter man och ska mata in en formel så är det ju lite omständigt att hålla på och skriva en massa taggar och sluttaggar. Så att då vill jag ha ett enklare språk. Vi slipper skriva allt det där. Det är bara att skriva så. Och så kan man ha subskript också. X sub 3 ska tolkas om och sen skrivas ut som X 3. Om jag nu har X 3 så ska upphöja skriva. X sub 3 sup i. Ja, man kan ju göra så att vi tolkar det som först x sub 3 och sen sup i. Det vill säga den biten först, x 3, och sen ska det komma ett y där. Så. Men det där är inte som det egentligen, eller det är inte så snyggt som man vill att det ska vara. Det jag vill är att det ska se ut som riktig matematik då. Det är att de ska vara ovanför varandra. Så x3 ska upphöjas till y på det sättet. Så det vi gör är att vi inför en särskild regel för just det här fallet. I grammatiken för det här språket där vi kan skriva de här uttrycken så lägger vi in en specialregel. Just x sub 3 sub y. Ja. Och nu inser vi att det blir en tvetydighet här. Jag kan antingen ha min första tolkning, först använda den första regeln, eller finna den andra regeln, och sen den första. Eller min nya tredje regel. Och där blir det ju en reduce-konflikt, för att på stacken, om jag hittar den här inmatningen, ja, jag lägger allting på stacken. Och här skulle jag kunna antingen reducera enligt första regeln. Ja, jag tror jag sa fel. Jag får först en shift-reduce-konflikt och sen får jag en reduce-reduce-konflikt. Här kan jag välja, ska jag gruppera ihop x sub 3 eller ska jag bygga vidare? Så att här får jag först en shift reduce konflikt. Och om jag väljer att skifta, det vill säga jag lägger in sup och jag lägger in y, ja, när jag kommer hit, nu får jag den här reduce konflikten. Ska jag använda den sista regeln för att reducera alltihopa? Eller ska jag börja med den här biten där uppe
och bara reducera detta. Så här har vi två möjligheter. Så där kommer reduce konflikten. Och vad händer där då? Jo, om det är Jack som vi använder, eller Viso som vi använder, eller den fria varianten, ja, då gör den helt enkelt så att den tittar på grammatiken som jag har skrivit in på en fil. Och så reducerar den enligt den första regeln som står i filen. Så att om jag flyttar om reglerna lite i grammatiken så har jag plötsligt bytt betydelse av. Men man får varningar om de här sakerna. Man vill ofta få bort de varningarna. Det innebär ju ett problem. Man har tvetydighet. Sen på labbarna så kommer ni både att skriva, eller rättare sagt jobba vidare med en existerande top-down-parser som ni skriver för hand. Och ni kommer också att använda Jack, eller i alla fall bli så, för att generera en parser som går till en automat parser. Frågor på det? Annars är ni klara för dem. Och tack för idag.